sätter ledningen. Galoppinledningen för 7 Önas Nelly. Mitt i banan testar 8 Basic Brew att ta sig framåt där invändigt ett Apollo Rec. Mellan hästar 3 Cobbies Forever, invändigt läge för 10 Son of Quarcio. Som testar för ledarryggen. 1 Apollo Rec har hand om ledningen. Ner då emot ledarryggen 8 Basic Brew. Ger ryggen till 10 Son of Quarcio. Hängande till tredje spår, 4 Marions Ginny. Första häst i andra spår blir det för 3 Cobbies Forever. Hon ska upp för 500 meters passering, galopp på invändigt för 2 Dream med Brodda. Halvvalspassering klockas till 1.13. Diskvalificerad nummer 2, Dream Brodda, Mikael Stjernström. Varvet mål för Martin Malmqvist och ett Apollo Rec som har hand om ledningen. 8 Basic Brew finns kvar i ledarryggen. Följer invändigt gör 10 Son of Quarcio som tredje. Kvar i spåren lägger ner 4 Marions Ginny i tredje. Följer som fjärde häst gör 6 Deep Sea. På utsidan där finns 3 Cobbies Forever. Ger ryggen till 11 Youngblood. 12 Wishlist finns där invändigt. Följer längre ner, det gör 7 Önas Nelly. 1000 meter ska klockas, gör detta till en kilometer tid på 1.10,7. 1 Apollo Rec har hand om ledningen, 8 Basic Brew följer med bakom. Lucka skapas ner till konkurrenterna. Följer det bakom så tredje, det gör 10 Son of Quarcio. En bra bit fram till ledarduon. Via spåren testar 6 Deep Sea. 1 Apollo Rec är den som kommer in i slutsvängen. Provar att skaka av sina konkurrenter. Närmast 8 Basic Brew som följer det bakom. Galopp längre ner, 6 Deep Sea. 1 Apollo Rec lämnar sina konkurrenter när ekipaget snart ska inför upplopp. Följer det bakom, men det gör nu galopperande 8 Basic Brew. Ny två då istället till 10 Son of Quarcio. Men en bra bit fram till 1 Apollo Rec som lämnar sina konkurrenter med 140 meter kvar till mål. Och vi inleder dagen med en målfotoselfie av Martin Malmqvist, Emma E. Johansson, 1 Apollo Rec. Diskvalificerad nummer 6 Deep Sea, Alexandra Hellgren, samt nummer 8 Basic Brew, Torbjörn Östergren.